I senaste Dome-videon så kunde man vinna att följa med oss till Dome. Men när vi var där så hände det en liten olycka. Två olyckor som inte var så roliga faktiskt. Ambulansen kommer hit. Vi slutade filma helt plötsligt för vi kunde inte liksom, vi blev så påverkade. Ja, precis. Det var inget roligt. Nej, verkligen. Det var... Man blev helt skakig och illamående. Och... Ja, nej, det var sjukt. Så vi varna känsliga tittare, både för blod och för känsligt innehåll. Tanken med Dome-videon den här gången var att vi skulle ta med Alexander då, som vann. Och så skulle vi testa så många olika saker man kan hoppa med i rampen. Men det gick ju inte så bra, för vi hann ju bara testa en grej. Vi kom inte så mycket längre, och det var därför vi skrev på communityt här också att det inte kommer någon video förrän nu, idag, söndag. Vi börjar videon som den skulle börja nu. Sådär, nu har vi hittat Alexander! Tada! Dagens vinnare! Alexander här ska få följa med till Dome. Det ska bli riktigt kul. Jag kunde inte somna. Kunde inte somna igår? Nej! Vet ni vad? Erik har sockerförbud med sin tjej. Så här, igår skakade vi hand på, om jag käkar något med socker, då måste jag ge henne 3 timmar massage. Men jag glömde ju bort det! Vad är det här? Det är Fanta. Och hamburgaren också. Ja! 3 timmar! Du ska jag njuta! Till er som tittar, han har faktiskt glömt en gång till. Inte 6 timmar, Truls. Vi klarar ju inte. Klara ser vad gott det är. Ja, nu är vi klara här. Och jag är riktigt tankad. Guess who's back? Anton. What up? Är det bra? Yes, ja. Ja, det är bra. Välkommen till Dome. Ah, du ska du våga göra backflip igen på cykel? Ja, herregud, inga problems. Alltså, va? Vill du se Antons förra backflip på cykel? Nu kommer den. Ja, det blir latte. Åh! Ja, det var inte jättesexy, men det var en bra försök. Ja, jag måste visa mitt nya köp. Kolla här. Kan någon av er gissa vad den här kostar? 47 kronor på Wish. Visst är de fräscha? Jävlar! Eller hur? Så, nu sätter vi alltså igång och Anton och Erik börjar på cykel. Och ser vi med Anton. Kommer Erik! Nu kör vi. Ja, nu är jag värmd, färdig och främd. Anton! Du klarade det för fan! Anton, va? Jag gick det bra? Aj. Nej. Anton! No family. Ja, det är lugnt, det är lugnt. Han fick det mellan benen. Aj, det var en bra verklighet. Eller? Jag blev en bra väg. Aj. Och jag gjorde sönder bracken också. Kolla här. Jävlar. Det går bra. Jag fick jätteont. Aj. Alltså sorry att jag skrattar. Men... Det är lugnt. Det är inga mellan benen. Det gjorde inte krisont, utan det gjorde bara så här obehagligt ont. Kolla, man kom in i benet, Anton. Wow! Det är, vitt, är det här benet? Vadå? Ja, kolla det benet. Eller jag vet inte fall. Nej, det måste vara. Jo, men nej. Kolla, Anton har skrapat upp sitt nittbenet. Det är smalbenet. Aj. Det är vitt. Sidan, ja, jag vet. Men det gör inte så mycket. Aj, men vart det bra eller? Jo, det ser ut som du har gjort en massor med gånger. Är det sant? Ja. Du satte den typ. Ja, men jag satte den tror jag. Ja, det gjorde ja, du. Det gjorde du. Tappade du. Jag landade tror jag för mycket framvikt. Satte han, alltså huvudet knakar till som fan. Okej, ingen mer cykel. Nej. Ja. Vad fan hände med cykeln då? Nej. Alexander frågar vad som hände med cykeln. Alltså vi kan kämpa att han drar upp igen och ska fortsätta. Lite bara. Ge Anton en tumme upp i kommentarerna. Tumme för Anton. Men det är lugnt eller? Ja. Jag stack i bollarna. Ja, men nu är det lugnt. Nu har jag faktiskt, alltså ärligt talat, nu har jag inte ont någonstans. Alltså det ser mycket, jättemycket värre ut än vad det är. Wow! Erik! Ja, jag kan backflippa den. Ska jag testa? Ja. Vadå? Jävlar! En gång till och så ska vi köra airbaggen. Woo! Oj! Snyggt, Erik!
Men du hörde inget knaka, va? Vilken smärta! Jag förstår det. Herregud. Åh, gud. Men det kan man ju faktiskt bli... Man kan ju bli bra för nu. Ja. Det är ju en jäkla process tillbaka. Det här har vi pratat om i många filmer nu. Och det är ju lite det vi, vad vi vill förmedla också just nu. Att man liksom ska ta stegen innan man gör någonting. Och kanske liksom, han körde ju på första försöket liksom. Och den här rampen på Dome kanske ser jättelekfull ut. Men den är farlig. Så det är inte bara att komma dit, jag kör. Nej, precis. Så om ni åker dit, ta det försiktigt. Börja i rätt ände liksom. Börja med pump track. Vi vill inte skada oss och vi vill inte att ni ska skada er. Nej, precis. Ja, sen nästa grej då. Communityt som vi har här på YouTube. Communityt är alltså en del av YouTuben där vi kan skriva och ni kan kommentera, ni kan fråga oss. Vi kan lägga ut bilder. Ja, det grejen vi kommer lägga ut nu är inför filmer, om det kommer film, om det inte kommer någon film. Om någon skadar sig. Ja, om någon skadar sig som senast här. Mm. Om ni kan vinna saker. Där ger vi lite extra. Och vet ni vad, för att inte missa det där och inte missa filmerna för den heller så finns det ju en ringklocka som ni kan titta på. Eller som ni kan trycka på. Prenumerera och tryck på klockan. Och då kommer ni få notiser om när vi, svårt vi lägger upp någonting. För nu kommer det bara hända grejer så vi vill inte att ni ska missa. Nej. Och jag tror, hoppas att inte ni vill missa det. Nej, nej. Så tryck på ringklockan och sen... Prenumerera. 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 För att vi ska kunna göra fler videos så behöver vi fler prenumeranter. Så ja. Klicka på den där knappen. Berätta för dina vänner. Klicka på knappen. Klicka på knappen. Försök, har ni någon som skulle tycka om Skattespiden så säg det. Prenumerera på den här filmen. Likea filmen. Kommentera. Du svarar på våra frågor om Truls ska byta Instagram-namn till Skatatruls. Och vi har en till fråga. Vad vill ni se för typ av filmer? Hur många filmer vill ni se? Så svara på dem och tryck på prenumerera och klockan nu. Mm. Jättebra. Så ses vi i nästa film. Som kommer vara... Anton Axelli Show. Ja, så nu ska vi träna på plats då. Alltså. Det kommer komma 10 000 personer. Jävlar vad sjukt. Det får ni se nästa film. Mm. Kram.